Attityden mot elöverkänsliga har hårdnat när samhället ställer högre krav på mobiltäckning. Det säger Ulrika Haj, Centerpartiets vicegruppledare i riksdagen, i en intervju för Aftonbladet. Bakgrunden är hennes motion om att staten bör erkänna elöverkänslighet som ett funktionshinder och ge stöd åt drabbade. Fenomenet elöverkänslighet anses inte påvisat. Det saknas bevis om samband mellan hälsobesvär och elektromagnetiska fält. Till Aftonbladet säger Haj att man måste ta patienternas upplevelser på allvar. Myndigheterna står handfallna. Bristen på vetenskapliga rapporter tas som ursäkt för att inte hitta lösningar, säger Haj som suttit i riksdagen sedan 2006. Centerpartiets pressavdelning meddelar Aftonbladet att man inte delar Hajs uppfattning, inte kommer att verka för motionens förslag.